kan inte, hålla på, jag pushar, jag pushar, jag går vänster och jag går höger, det går ju inte. Måste jag alltså? Ser ingen runes, ingen jobb. Oh, en kommer från sätet, minus 54. Vi smakar. Alltså! Så du det? Han kör vi uppe. Hallå. Master flashbangs alltså. Nice. Spela till. Ja, jag är med. Jävel! Jävlar! Ja, mina lungor! Mina lungor!